Är det någon annan som lika färja? Jag gick om färja. Jag hade min första kärlehet. Jag är färja. 60 000 bruttoton kom emot mig och jag var tappt. Jag skrev en låt. Syng med. Visst du känner att det färja av min dam och herra. Första gången examen var det gjort. Kände jag inte färdig. Var det fort? Om du kände det samma. Kan vet. Flashlights. Kul. Slack down!